Marcus. God morgon. Hur är läget? Bra. Hur är läget med dig? Du är sjuk. Ja, jag är lite krasslig fortfarande, men idag är det sjukt mycket bättre än igår. Ja, skönt. Och den här natten var ju en sån här, alltså svettnatt. Ja. Jag tror jag vaknade kanske 6-7 gånger. Ja. Och vaknar av att jag svettas. Att jag håller på att avlida. Ja. En så kallad man-cold. En man-cold? Ja. Ja. Hemskt. Så är det. Mm. Det är tråkigt, för det känns som man har så mycket att göra och så får man inte gjort. Nej, jag vet. Ja. Jag har också varit sjuk, så jag vet. Ja. Det är jobbigt. Det är jobbigt. Ja. Hörru, vad ska du rodda med idag? Jo, men idag är det lördag och jag tänkte ta tag i allting som jag har skjutit upp. Och det är ett packa selfiepåsar. Ja. För nu är det läge att sälja allting som var, alltså barn växer ju. Ja. Så att de kan ju inte ha det de hade förra vintern. Nej. Nej. Så att allting det åker selfie och det har ju väntat med. Ja, men du vet var saxen finns så du kan gå och hämta den. Ja, nej men så då allting det ska skicka ett selfie nu lagom till höst och vinter. Mm. Så det blir skönt att bli av med alla grejer. Jag ber ju bara beställa nya. Ja. Men jag ska typ kolla på selfie. Alltså om man hittar till barnen. Ja, men varför inte? Ja, men jag gillar ju dock Lindeberg så att jag vill ha alltså de vintergrejerna. Ja. Jag tycker de är absolut bäst, varmast. Ingen reklam alltså, men tips. Jag har inte hittat några varmare än dem. Vad ska du göra? Hörru du, jag tänkte rensa upp lite på tomten. Ja, ja. På och garaget. Och garaget också. Ja. Det är lite prio och fokus på det nu och får det i ordning. Ja, det är så mycket skräp i garaget. Ja, det är helt sinnessjukt. Ta bort det. Och nu när jag ska köra Gotland så måste jag få ordning på alla mina saker. Det är bara utspritt i hela garaget. Det är kaos, det kan vi visa. Det är kaos. Mm. Så det kan vi rodda med lite idag. Ja, det ska vi göra. Sen ska vi åka och bovla med Janni och barnen. Och jag ska åka och köpa en vattenpump. Ja, pumpa ur poolen för vi har bestämt att vi ska stänga av den inför vintern. Vi gör det. Ja, det gör vi. Ja. Just det, vi slet ju som tusan också. Ja, bara eller slet och slet. Det jo, den är rätt tung. Den är maffig. Men den där kommer vi visa sen. Äntligen är vår våning här. Jag vet, men jag vill ju ha mattan här bordet. Ja, vi tar allting sen. Vi tar det, tänder upp den och visar allt. Men den är ju så fin, den passar så bra här. Verkligen. Ja. Här kör du ditt selfie-race. Ja, precis. Jag har packat några påsar med vanliga kläder. Och nu ska vi allt det här ner. Ja. Det är så mycket. Och så mycket fint. Du vet, det är så tråkigt. Typ som de här skorna. Det här är mina favoritskor till barnen. Mm. Alltså Triton-skorna. Men de har ju växt ur dem. Ja. Det går ju så snabbt. Så nu får jag liksom skicka iväg dem. Jag ville typ spara dem. Men varför? Det är ingen som kommer kunna ha dem. Nej, varför skulle du? Nej, men jag vet inte. Varför jag gillar dem så mycket. Och inte till Leon och Leia eller? Nej, men det tar ju typ 3 år. Alltså Janne, hon har ju råd att köpa nya. Så hon kan ju göra det. Men mina får ha lager 157 den här vintern. Det förstår du va? Ja. Får du uppdatera om den här? Ja. Så har du målat lite. Målat. Och det ska ju vara tätat. Nu har det ju regnat mycket. Och det har ju inte regnat in. Så att det känns... Nej. Det kommer det inte göra. Nej, det är det jag menar. Okej, då kommer vi till kaoset. Ja. Jag ska bara gå in sen. Så. Alltså det här är... Jag mår dåligt här inne. Ja. Jag vill inte ens gå in här. Va? Varför då? Därför det ser ut som skit. Alltså det är grejer överallt. Jag hade ändå ställt upp det här rätt snyggt. Och nu bara... Ja. Som typ den här. Jag bara, kan du bara ta bort den? Den ska bort väldigt snabbt. Ja. Ja, så nu kör vi ut en massa grejer. Vad ska du köra? Är det den stora eller... Jag kör släppet. Du kör släppet? Ja. Så det är där vi ska lasta in. Yesbox. Vill du hjälpa till lite med det? Alltså ja, för nu vill jag slänga allting. Ja. Alltså det är de här kartongerna, det är gamla barngrejer. Ja, men ta på dig en lite varmare tröja och kom ut. Varför? Det är, alltså det är, jag är varm. Jättevarm. Okej, okay. Det behöver inte göra. Men hitta några handskar. Ja. Jag vill också. Vi är oredan. Ja. Oavsett vad Micke säger så tycker jag det ser lite tufft ut. Lite hojar. Ett inredning hade varit bra dock. Hur fett är det att vi har ett släp? Ni vet. Det är sjukt. Ja. Ganska nice ändå. Ja, men jag identifierar mig inte med någon som har ett släp. Gör det inte? Bara, nej. Tänk vad mysigt vi hade kunnat göra det här. Det är lampor i det. Ja. Du tänker att vi ska sova i den? Ja, men vi skulle kunna lägga in en madrass och åka och ställa oss ut. Du har gift dig med fel person, känner jag. Jag tror verkligen det. Tror du? Ja, men när det är sådana här grejer du tycker är mysigt. Men det är alltså... Alltså jag kan sträcka om jag har gift mig med fel person, varför har jag så roligt? Nej, det vet inte jag. Du tycker väl att jag är kul? Ja, du är rolig. Eller du gillar att driva med mig. Ja. Ja. Det är skoj. Ja. Det är skoj. Ja.
Ja, nej, men att sova i den här kommer vi inte göra. Men det är jättebra nu när vi ska slänga skräp. Absolut. Ja. Och när jag kör min... Ja, och när du kör din enduro. Ja. Jättekul. Alltså bra för dig. Men, ja. Du har ju också en sån bil nu. Som att du bor på landet. Så jävla tufft. Ja. Det är inte min. Nej, jag vet. Du lånar ju den. Ja. Men det ser ju ut som att du bor på landet när vi har en sån där. Alltså inte för att det är något fel med att bo på landet, men... Visst är det coolt? Ja. Eller? Jag vet inte, vi har lite olika definitioner på vad coolt är just för tillfället, känner jag. Men du, kommer du hjälpa till att kasta in allting? Ja, jag tycker du kan göra det där. Ja. Så bär jag ut kalongerna. Ja. Inte det, för jag har naglar, jag vill inte förstöra dem. Ja, gud, nej. Ja. Ja, usch. Nej, för det är ändå en och en halv vecka kvar tills jag ska göra om dem. Ja. Så jag känner att det där är din grej. Nej, ja. Nej, jag löser det. Ja. Det är lugnt. Bra. Då kämpar vi på. Då kämpar vi på. In Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform ya. Bra gjort. Det där. Det gjorde du bra. Ja. Nu har jag bara kvar att såga den här rackaren. Ja. Lite för lång. Ja, den kom inte in där. Ja. Men nu hinner jag inte det här. Nu måste jag åka iväg och köpa... Pumpen. Mm. Så vi har ju en deadline. Nu är det 12:00. Vi ska bovla. Bra, jag går in och gör lite lunch. Vad käkar vi? Du har lasagne som jag tog med igår, från igår. Så läser jag något av barnen. Härligt, härligt. Bra. Tar du med kameran nu, så drar jag direkt. Okej. Okay. Hej. Är du redo på bobblar? Ja, jag tror inte vi ska bobla dock, det är barnen. Ja. Du hade ju tänkt sätta dig i restaurangen. Eller? Ja. Ja. Det tänkte jag. Ja, men jag bobblar med dem. Jag och Janne. Ja. Fruser. Duktiga. Fryser du? Du sa ju innan när vi åkte att det var världens varmaste dag och du behövde ingen tröja. För det skuggar jag! In Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform ya. Vet du vad vi gör här, Valle? Nej. Ingenting. Har du sett pumpen? Nu tömmer vi den. Vi har två stycken alternativ, eller? Ja. Antingen så tömmer vi den och fyller på igen. Eller så vinter gör vi i ordning den. Vad vill du göra? Vinter gör ordningen kanske. Ja, för vi kommer inte bada kanske på vintern. Nej. Nej. Kommer inte bada. Då gör vi det. Ja. Vet du hur många liter i minuten den pumpar? Vad är det? Hur många liter vatten den pumpar i minuten? 43. Nej, 100. Men det var bra gissat. Snyggt jobbat. Grymt. Mysigt ute idag, va? Ja. Mm. Vad ska du mer göra idag? Jag vet inte. Nej. Jag har just gjort en screenpäll på detta. Ja, snyggt. Bra jobbat. Och den klar. Det var bara huvudet. Ja. Riktigt bra. Jag däckade med kiss. Ja. Jag menar, bowlingen var kul. Ja. Det var svinkul. Och vi köpte en pump. Det är du kanske redan visat. Ja, jag har visat. Ja. Men sen stängde ju återvinningen. Ja, klockan 4. Så vi hann inte. Så nu har jag bytt om till mina hemma myskläder. Så vi städade upp efter barnen. Ja, de har röjt där borta. De har röjt. Ja. Janne och barnen har åkt hem. Ja, men precis. Så nu är det bara middag, chill lördag. Så tar vi skräpet imorgon. Imorgon tar vi skräpet och så ska vi rengöra poolen. Har du sett hur mycket den har pumpat ut? Nej. Men måste jag? Nej. Nej. Alltså jag är inte jätteintresserad. Jag fattar att vattnet minskar. Så jag vill inte se det. Jag vet inte varför jag skulle visa det. Nej, men du ska alltid visa. Och så är det så här, ja, jag förstår hur vatten som minskar i en pool ser ut. Det är så här, jag behöver liksom inte. Sjukt. Ja. Tycker jag har bra på tv? Nej, alltså jag kände att nu ska jag liksom byta i så här. Jag förstår, alltså det här förstår inte jag om man sitter och tittar på. Ja, vad är det du tittar på? Jag besiktar ju banan. Men kommer det vara samma bana? Nej, inte helt samma. Nej, vissa delar är samma. Ja. Som jag förstår det. Så du sitter alltså och besiktar banan? Mm. Ja. Och ser hur folk gör och sådär. Mm. Fint. Mm. Men vi kommer byta nu när jag också ska kolla. Ja. Ja. Men jag ställer upp lite först. Så ses precis, vi ses imorgon. Ja. Hej! Ny dag! Nya möjligheter. Hallå! Varför då? Nu filmar vi. Hoppa in i bilen. Ja, men det här får du ta. Vadå? Just den här grejen.
Vilken? Nu lovade du henne en hund. På nej, jag har inte lovat henne en hund. Jag googlade på hundar. Nej, men för att jag känner mig så här, jag känner faktiskt att något saknas lite. Jag vill typ ha en hund. Är det så? Ja, och jag känner att hon behöver en hund. Och jag bara känner så här, jag vill också ha det. Ja. Jag känner att vi är det. Vi har blivit en hundfamilj. Och jag hittade en som var född på Livias födelsedag. Ja. Det är en Coton de Tulare. Men ska jag berätta lite då för er tittare? Jag är jätteallergisk mot ja, hundar. Ja, men det är ju en allergivänlig. Jag har fått, ja, jag vet. Jo, men den är ju det. Och sen kommer jag tvätta det. Jag kan duscha den 2 dagar i veckan. Ja. Med allergischampo. Och sen kan ju du faktiskt också ta en sån här kortisonspruta. Var tredje månad. Ja. Alltså tänker jag. Mm. Det funkar väl. Det gör det. Vi kan väl se hur det går. Ja. Annars får en av er flytta ut. Ja, efter ett tag. Skitsam. Ja, nu ska jag vet att det blir jag. Den minst älskade familjemedlemmen. Nej. Nu ska vi åka och slänga skräp. Har du liksom rätt kläder för det? Ja. Det är ganska mycket. Men vadå, vad ska jag göra? Alltså, ska jag bära träplankorna? Nej, inte vet jag. Nej, jag kan ju bära... Ja, men, vadå, jag kan väl ha det här på mig? Absolut. Ja. Jag kan ju bära jättemycket. Vi kör. Absolut. Ja, en söndag var inte den bästa dagen att ta sig hit, va? Nej, det hade vi kunnat tänka efter lite bättre på. Ja, men du har ju ett jobb också. Så att, eller alltså, jag har ju också ett jobb. Men du fattar, du har ju arbetstider. Så att vi var ju tvungna. Precis. Som alla andra här. Vi kommer inte komma in där i den luckan. Nej, det gör vi inte. Vad gör vi då? Det är så mycket olika. Det är inte riktigt var vi ska ställa oss. Vi måste ställa oss vid trä, känner jag. Alltså, är du redo på att få utskällning då? Av vem? De som jobbar. Nej, den där ska inte vara där. Nej, men jag tänkte att jag gör rätt från början. Ja, då får jag ju inte någon utskällning. Absolut. Ja, det är fullt. Vi får vänta lite på vårt hem. Jag kommer ihåg det stället. Gör du det? Visst har vi varit här förut? Ja. Ja. Du förstod att jag ville ha hjälp med det. Ja, men jag tog ju verkligen helt fel avsnitt. Alltså, du har ju rätt. Jag tänkte att jag bara var att slänga, men alltså, nu blir det skitigt liksom. Ja. Så att jag tar lite... Alltså jag bär inte så. Nej. Jag liksom bär så. Men du, vilken befrielse det är. Ja, va? Alltså det här. Det bästa jag vet är att slänga saker. Alltså ja. Allt, jag vill slänga allt och bara börja om jämt. Ja. Men det blåser satan i det. Det gör det verkligen. Där ser mitt hår ut så här. Men du är duktig, du bränner på. Ja. Kör hårt och ungarna... Ja. Hallå barnen! Ah! Sluta! Blir ni rädda? Ja! Ja. Oh my god. Nej, ni är kunga. Tada! Klart. Ja. Det är nice. Bra jobbat. Tack. Är du hungrig? Ja, men inte farligt ändå, men jag tycker vi åker och käkar. Ja, det blåser ja. För mycket nu. Ja. Ja, vad bra det går med hundsnacket. Hundsnack i 30 minuter ja. Körande tid. Jag vet. Jag ringde ju mamma också, jag vet ju inte. Vi måste tänka på det. Pappa pröt. Pappa! Vad är det där för någonting? Är det ett drakblad? Nej. Låt den vara där. Den låter där. Ja. Man vet ju aldrig vad man hittar här på tomten. Hörru, vad nice det blev där borta. Att det inte är något. Du vet ju, vi har ju typ som en mur där. Ja. Det är ju asnice. Det ser ut som att vi liksom har gjort det. Ja. Riktigt bra. Verkligen, Vicky. Ja. Så vad har vi med för mission idag? Ja, Livia ska på gympa. Vi ska träna. Ja. Jag ska filma in ett samarbete. Ett samarbete. Det är typ det. Det är typ det. Jag tyckte du köpte skitsnygga stövlar. Nu blev jag lite ledsen att du inte köpte det till mig. Ja, men eller hur? Ja, var de dyra eller? Nej, 500 spänn. Ja. De här pratar vi alltså. Som du behöver ha när du ska åka enduron. Yes, box. Ja. När jag står där ute i gigmojan. Ja, och då kommer jag ju också behöva ha några. Jag kommer ju inte kunna stå så här liksom. Exakt. Kommer jag vara väldigt giggig. Jag tror han målade klart det sista. Han har ställt ut sängen, så jag tänker, kan jag inreda den nu? Är det klart? Då kan jag städa ordning. Men framförallt kanske använda det som ett förråd som det ska vara. Ja, det ska ju doppa gästrum, men... Eller? Och förråd. Ja, fast... Ja, okej. Okay. Eller hur? Men vad fint. Ja, jättebra. Det är jättebra det här. Kanoners. Snyggt. Jag ska gå och fukttesta här innan också.
Ja, det är ju lugnt, men... Ja, men jag ska ändå göra det. Ja. Jag vill bara känna mig safe med att... Absolut. Det känns bra. Då, Mikis. Ja. Vankaste träning. Ja. Vad ska du köra? Jag vet, alltså jag är lite kluven. Jag har inte ont i halsen, men jag har typ såhär, alltså någonting känns. Mm. Så jag tänker antingen bara går jag på bandet. Mm. Så att jag inte springer där, utan jag går. Ja, det var väl det. Du då? Nej, jag kommer ta det lugnt också. Ja. Ja. Memory full på minneskort. Alltid är det något. Ja. Var var vi någonstans? Nej, vi pratade hunden. 15-årigt commitment. Ja. Ja, men precis. Det är frågan om vi kan göra det. Ja. Jag vet inte. Jag tror vi missade också vad du skulle träna idag. Vad jag ska träna? Jag ska bara gå. För att jag har lite ont i halsen. Ja. Och då ska man inte träna. Eller man får inte springa i alla fall. Nej, för nej, inte för mycket. Så jag tänker att om jag promenerar... Alltså jag vet inte ens om jag har ont i halsen. Det är så sjukt. Jag typ inbillar mig. Mm. Men jag går som en promenad. Jag bara känner att jag behöver röra på mig. Ja. Och lite mage kanske. Ja. Ja. Du då? Det blir bra. Nej, men jag tar det lugnt också. Ja. Kör lite genom kroppen bara. Ja. Lite lugnt och fint. Barnen är med oss. Men, ja, de sitter redan i bilen. Precis. De är trötta på oss just nu. Ja, vi kör liksom vårt race. De får bara hänga med. Ja, men lite så är det. Ja, men så är det ju. Ja. Vadå, gör vad du vill när du är vuxen. Livis vägrade att gå på gympan idag också. Ja, hon gjorde det. Men hon har varit lite sjuk. Ja. Så att jag kände att så här, är hon för trött? Fan, då får hon vara hemma. Ja. Lite så. Så är det. Nu sticker vi. Nu sticker vi. Kör. Det gjorde vi bra, Mikis. Va? Eller hur? Hallå? Ja, jag blev så törstig. Det gjorde vi riktigt bra. Du körde inte riktigt så lugnt som du sa att du skulle. Nej, men jag sprang lite. Alltså, jag kan inte ta det lugnt. Nej. Obviously. Sen blir det så här, då vill jag köra 5 kilometer. Och då gör jag det. Mm. Alltså, ja. Så det blev så. Vet du vad jag har gjort? Nej. Jag åkte i all hast och hämtade en sak. Så, ska vi se, jag vet inte ens riktigt. Hohem. Vad var det du sa? En gimbal? Precis, nu äntligen. Till vad? Kameran? Det är till kameran. Jaha. Du vet ju hur många som har klagat på att du skakar lite. Ja, men du är ju också extremt skakig, ska ni veta. Ja, du är jätteskakig. Det är. Alltid varit. Det är jag. Så det där blir toppen. Yes, box. Du, skulle du kunna fixa det här? Nej, det orkar inte jag. Vart är våra barn? Ska jag försöka skruva ihop det och se om ni märker skillnad? Ja, men du bryr dig inte om... Barnen? Ja. Vilka barn? Jag har inga barn! Nej, men jag undrar vart de är. De är där borta. Och det är ju helt kolsvart inte. Har du stängt här? Ja. Ja, varför gör du det? För att dörren stod helt öppen när jag kom hem. Ja, för att de ska kunna komma in och... Ja, men inte helt öppen. Nej, men du... Alltså, det är superkallt på golvet. Får jag ändå ha så att de liksom kan ta sig in? Ja, absolut. Bra. Men man behöver inte elda för kråkor. Nej. Jag gillar ju det i och för sig. Eller för kråkor. Ja, du vet väl. Herregud. Ja, jag testar den här. Ja. Så, då är den installerad. Snyggt. Nu är det ingen som kan klaga på min skakiga hand. Nej, det är inte det. Eller hur? Bra. Känns det bra, eller? Ja, jättebra. Det är lite ovant att filma med. Och vi hittade barnen, by the way, de var hos grannen. Ja, men det är bra. Och nu har de duschat. Ja, de filmar, de ska starta en egen YouTube. Ja, vad kul. Vad ska det handla om? Fakta om rosett som inte är om rosett. Som bara handlar rosett om en lek. Rosett är en katt. Ja. Ja, som bara handlar om en lek. Okej. Okay. Kul. Ja, ni har en prenumerant. Vi kör här. Just Dance bara. Mm. Just Dance också. Är yes, dance. Och vi kör husen. Ja. Hörru, hur går det med hundtugget då? Det går bra. Du tycker det? Vi har inte riktigt bestämt oss, men du ska ju ner till Göteborg på onsdag. Så att ja, du är den som får gå och kolla. Du ska, ja, som vi sa, du ska försöka kolla ifall att du är allergisk. Jag får göra det, helt enkelt. Ja, hörni. Nu ska vi klippa naglar. Det gör vi alltid varje söndag. Alltså på barnen. Ja. Fixa ordning i håret, äta lite kvällsfika och sen sova. Och imorgon är det skola! Yay! Mysigt, hörni. Jag vill träffa Iris. Ja, du vill träffa Iris, så hon vill gå till skolan. Sköt om er. Valle, vill du gå till skolan imorgon? Ja. Gillar du skolan? Ja. Du sitter och tjatar morsan. Okej, vi ses i nästa video. Hej då.